Jag tror att egentligen en av de viktigaste orsakerna som ingen vill prata allt för högt om, för man tycker det låter lite fånigt att prata om vädret. Men jag tror att den här iskalla väderleken just nu, den spelar en allt större roll här nere på börsgolvet. För nu hörde jag många av handlarna igår börja mumla lite sådär försiktigt om att jag tror att BNP-siffran nu kommer att påverkas av det här. För nu är det allt för många, och detaljhandelssiffrorna kommer också påverkas. För nu är det allt för många i den här delen av USA som använder sina pengar för att få upp värmen i lägenheterna i huset, istället för att gå och handla och istället för att investera. Och det är ett spöke ju som är rätt svårt att beskriva, för det är ju ingen som vet hur länge det här håller på och vad det egentligen är som orsakar hur människorna agerar. Men jag tror att det kommer att påverka en del här. Optimisterna försöker naturligtvis att vifta bort och säga att det är över om ett par dygn.